Kära tittare och lyssnare, Kråkorn är tillbaka och nu med ett nytt avsnitt av den mycket populära serien In på livet. Och den här gången med ett av våra nyförvärv, nämligen Andreas Edersson. Välkommen Andreas. Tack så mycket. Du Andreas, jag tänkte att vi skulle börja med att backa i tiden. Du har ju Hanhals som din moderklubb. Stämmer, bra. KBA 67 från början, jättelångt tillbaka, men sen Hanhals heter det väl idag, så att det stämmer. KBA 67, det är ju Kungsbacka. Ja, precis. Ja, jag har en hel del minne där från att vi kan ta det innan, men vi går vidare. När Des Moroni var spelande tränare i Karlskrona så gjorde han ett practical joke där uppe. Uppvärmningarna hade han klistrat pass pucken i klubbladet. Och de här Kungsbacka-publiken som stod där, man hörde dem och sa, fan vilken jävla klubbteknik. Han kan göra vad som helst och pucken är kvar i klubbladet. Sen när uppvärmningen var över så väntade han på klubbladet så satt pucken. Fan. Ja, det var lite kurier också, vi ser någon. Men i alla fall Andreas, varför började du spela hockey? Jag höll på med väldigt mycket olika idrotter. Jag testade att spela fotboll och hockey väldigt länge. Och fotboll höll på till 15-16 år. Hockey fortsätter jag på med nu då, men jag testade handboll och jag var på någon innebandyträning med, va? Så jag höll på, jag är ganska allmän idrottare så från början. Sen så var det hockey och fotboll som jag fastnade för och hockeyn gick väl lite bättre. Så var det på den vägen och kanske hade lite roligare där. Vad heter det, men när jag kollade här på TV-boken så var du med i Hallands. Ja, det stämmer va? Det stämmer. Var det någon avgörande faktor till att det blev just hockey? Nej, det var det inte. Jag var lite besviken där för att man hade hellre spelat i Göteborg, såklart. Halland är inget direkt man strävar efter att spela. Jag kan lika gärna skita vara med i TV-boken om man heter Halland, för man kommer aldrig bättre än, jag tror det bästa kanske är topp 10, inte vet jag, men det är riktigt skitlag va. Så att det var ingen faktor alls faktiskt, utan det var helheten. Sedan var jag mot Skövde också. Precis. Hur upplevde du de två säsongerna där? Ja, men det var bra. Jag valde ju bort hockeygymnasiet ganska tidigt. Frölunda låg ju ganska nära, två och en halv mil jag kom ifrån. Så att när jag var inne och testa. Men jag kände det att jag kom upp i A-laget ganska tidigt hemma i Kungsbacka. Jag var 16-17 år där och trivdes riktigt bra med det. Och spela A-lagshockey. Så jag tyckte det var roligare än att spela juniorhockey. Så därför valde jag bort hockey. Och sen efter då, någon säsong där i Kungsbacka så kände jag väl att jag måste vidare härifrån. För det var ingen bra, nivån var inte så pass bra i Kungsbacka. Så jag kände, ska jag fortsätta så ska jag härifrån, annars så kan det vara. Va? Och så då kom jag till Skövde. Och hade Thomas Kämpe där med två säsonger. Precis. Du fick ju vara med och ta upp Skövde i Allsvenskan också. Ja, det var ju kanon första året. Vi spelade i Division 1 och sen så gick vi upp första året jag kom dit. Så att det var jättekul. Det är ett jättestort ögonblick att kunna ta upp ett lag i en serie. Det är alla som har varit med om det oavsett serie så är det kul. Efter de här två säsongerna i Skövde så bar jag vidare söderut mot Nybro. Mm. Jag trivdes ju bra i Skövde och hade gärna stannat också, men jag var 21 år där och hade drivkraften liksom att allsvenskan hade varit så pass roligt tyckte jag. Och vi hade otur det året. Tycker jag absolut inte vi förtjänar att åka ur det året med Skövde. Vi hade för bra lag och spelade alldeles för bra hockey för det, men vi förlorade fel matcher det året. Och åkte ur och det var ju lite oväntat med den säsongens mätt. Yeah. Men... tog mig ner till Nybro och spelade allsvenskan några år. 5 år eller någonting. Och så. Jag måste ju fråga dig här nu. Du har ju spelat både i Division 1 och i allsvenskan. Mm. Vad tycker du är den stora skillnaden? Ja, det är väl det är ju bredden som är den största skillnaden. Allsvenskan ser mycket. Det är ju 14 lag va? Det är mycket tajtare. Bredden på ettan är väl inte, nu i allettan blir det mer likt va. Annars är det är som vanligt, om man går upp ett seriesystem så är man allsvenskan mot elitserien, så handlar det mer öppet i allsvenskan, och det är samma division 1 mot allsvenskan, det är mer öppet. Det är väl den största skillnaden, annars så är det farten och så är inte några större skillnader, utan det är lite tyngre kanske. Svårt att säga också, för nu är det vi åkte ut för 2 år sedan med Nybro och valde att stanna kvar, så nu har spelat Division 1 i 2-3 år, så att det förändras mycket också på de åren. Allsvenskan är ju en jättebra liga idag, så det är svårt att säga. Nu har ju du kommit till Karlskrona.
har gjort några matcher här och så vidare. Har du känt dig välkommen av klubben? Absolut. Det är inga konstigt. Det är jättevälkommen. Du har ingenting att klaga på i bemötandet där och så vidare? Nej, men det är som jag sagt innan i någon intervju att det är bytteklubb här och i december och tog någon dag så var man inne i det. Folk runt omkring och folk i laget som är väldigt bra allihopa, så att det är inga konstigt. Vad heter det? Nu har ju du varit med i några matcher här och en hel del träningar. Lite har du hunnit se på dina lagkompisar och så vidare. Vad tror du att det finns för potential i detta laget? Nej, det finns jättestor potential i detta laget. Det är inget att hymla om så, utan det är en jättenivå på laget, så att det är inga konstigheter. Vad gör vi för något? Vi gör en liten intervju. Men om vi säger så här, jag tycker, jag sa det till Thomas igår också i halvtidssummeringen, att om man ska kolla så tycker jag att sedan Bates, du, Ågren, Johnny då, och Kenny kom in i laget, ja, så känns det som att laget liksom har fått in det här som saknades, de spelartyperna. Det får jag andra uttala sig om, utan jag tycker utan mig eller någon annan så är det ett kanongäng oavsett, va? Utan jag menar, vi var med tre matcher nu, det var den avgjort, laget hade ju tagit sig till Hallettan innan vi kom, så att de hade gjort det stora jobbet, får man inte glömma. Nej, absolut inte. Om nu alla pusselbitar skulle falla på plats, det är ju himla viktigt att de gör det i slutändan, hur bra lirar man än har, så måste det ändå bli ett pussel. Hur långt tror du att vi kan gå här idag då? Nej, men jag tror vi kan gå hela vägen. Och den målsättningen, den ska man ju ha. Alltså, det är inga konstigheter. Vi vinner matcher och hoppas att man får ha truppen fräsch. Va? Och då finns det alla möjligheter att gå och spela april ut. Va? Jag har ju sett dig som motståndare förut. Och det var som jag sa till Johnny, både du och Johnny, där vi är sådana spelare som man verkligen har velat ha sitt lag. Spelar med energi, för du är ju en riktig energispelare. Och jag måste säga att till dig, nu blir det lite beröm här, att de som har sitter runt den här uppe på C-sektionen där jag sitter, alla säger, fan vad snabb han är, och han är tillbaka och jobbar lika jävla bra tillbaka som framåt. Ja, men det ligger ju lite i min position också, jag spelar ju center. Och då gäller det att jobba lika hårt framåt som bakåt, va? Men det är klart, det sitter där. Att man vill vara hemåt och bakåt lika mycket, men det är inga konstigt, utan det är normalt för mig. Liksom. Du Johnny, nu känner inte du alla laget så bra, givetvis, ännu. Nu skulle du få en fråga mig, men du får inte välja Johnny. Han känner du väl. Om du har misstag så råkar hamna på en öde ö. Vem i laget skulle du ta med dig och vara för? Vem i laget? Då skulle jag ta med mig Timo. En stabil finne. En stabil finne. Du tror att han hade lyckats bygga någon flotte eller någonting? Ja, så att ni hade jag kan inte luta mig tillbaka lite. I alla fall kanske han hade byggt en bastu. Ja, så att det hade varit lite varmt. Eller varmare. Vad heter det? Nu spelar du ju hockey i princip varje dag. Antingen är det träning eller match. Ja. Men vad gör du för att hitta energi emellan? Man måste ju hitta energi emellan alla träningar och allting. Det är någonting man lär sig, och jag menar med åren, jag menar är man 20 år idag så det enda man hör är att man måste hem och sova, och sova många timmar, och det är jätteviktigt med sömn och sådär. För mig räcker det att träffa min familj och vara med mina barn som är 4 och 2 år, och så hittar jag energi och den stöttning jag får hemifrån att kunna hålla på med detta så pass mycket som jag gör, så att det är den energin i den jag tar med mig hit. Härligt, det är familjen som gillar den. Har du något stort intresse vid sidan av hockey, typ golf eller liknande? Ja, men det är idrott. Jag håller på nu, kommer många skratta åt mig som vänner, va? Som om jag säger att jag spelar golf. Men jag försöker i alla fall, så småningom. Och jag hoppas att jag ska få in Liam och Saga på detta så småningom. Och då jäkla ska jag spela max. Men jag har grönt kort och sådär, så att det är golf tycker jag är kul. Men jag tycker att det mesta är roligt inom idrotten. Innan vi avslutade, Andreas, tänkte jag att jag skulle köra några snabbfrågor till dig. Ett glas rött eller ett glas vin om tillfället ges? Inte det samma sak. Eller en kall öl, menar jag, eller ett glas rött? En kall öl.
Grillat eller lagat vid spisen? Grillat. Det var ingen tvekan. Sommarsemester eller åka skidor? Det är svårare, men det är... Här är ett svårt. Om jag säger så här då, ta åka skidor för att solen ska skina. Ja, det gäller av rätta förutsättningarna. Precis. TV-spel eller blackjack? Blackjack. Är du en hejare på det? Nej. Nej, jag gör inte. Jag är värdelös på TV-spel. Om du ska satsa några kronor, blir det på V75 eller på Oddset? Harryboy. Harryboy? V75. Har du haft något flyt? Bara några småkronor. Men någon gång kan du slå in, ja, det räcker precis. Med en gång, ja, så precis. Är det ju faktiskt. Jag har folk i min omgivning som det verkligen har slått in, så att det är kul när du väljer det. Visst är det härligt, det som jag säger, det är roligare om man vet någon vem det är som vinner än att Nisse Karlsson i Arvidsjaur vinner, som man inte har en aning om. Ja, visst är det så. Så är det ju. Ja. Allt annat är bara avundsjuka. Du, Andreas, då tackar jag dig så jättemycket för att du tog tid. Och sen vill jag önska dig och din familj, ifrån mig och från alla kåksporters, en riktigt god jul och ett gott nytt år. Tack detsamma.